Nej, det är inte mor! Nej! Våga! Ja,
Jag grabbar, låt bollen gå på oss! Kör Mare, kör Mare! Nio, nio! Kör Mare, kör Mare! Kör Martin! Alex, bakom, Alex, Alex, Alex! Håll upp i luft på bollen! Stäng och ge! Ja, grabbar, vi ser er mun! Står in i banan, Aston! Oj, vi tror, du tror, David! Gör också! Mitten, mitten! Bra! Det var inte små kanterna, fattar.
Ja grabbar, vi har ju oss på min boys! Men vi gillar! Släpp inte nu! Hej boys! Vi är med! Ja, hej, kom! Jag kommer inte öppna den, för jag vill inte ens ha någonting. Elliot! Jag håller Arbetet!
Kom upp! Kom upp! Men Leon! Men Leon! Men Leon! In i box, boys! Hej, du kommer här. Ja, jag har inte med mig. Osman! Ja, först. Nära. Ja, Emilio! Jättebra! Jättebra, Emilio! Nej, kom igen! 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 Kom
Nästa! Kom upp, kom upp! Yes, i målet! Jättebra Axel! Kom igen! Nu är det nolle! Jag har inte
Jag var bort med det nu! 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 Jag var bort med det n
Jag tar Alex! Bra, lite långt! Ja, hej, ta bort dem!
Jättebra Lucke! Bra fortsätt fram! Martin, hem lite! Om! Bakom! Lägg dig bak! Hej! Lägg dig bak! Jag står fram! Det var en abort.
Det är bara boll. Jalle! Jalle tar det! Det var bara bra. Jag får inte. Jag får inte. Bra igen! Ska du gå härifrån? Emil! Ja! Vad fan? Du går in på Emil! Jag tar Elias! Åh! Han är helt bra! Det var inte bort! Här är också bra! Men vad är det? Nej! Ligger inte på linjen då. Kom igen, stör vägen. Kom igen!
Vi ses imorgon kanske. Men jag ska inte till skolan. Vi ses på måndag. Hej, hej! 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 Hej, hej!
Men vad faller du? Du glömmer inte vad plan. Ja, var med mitt, var med mitt. Yes, vi faller! Men ni glömmer, vi måste ge upp hem. Fall! Fall, fall, lite för mycket. Du tar bakom där. Kom, David! Kom, David! Ja, det är det. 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 Ja, det är
Jättebra, David! Jag bor!
Om vi vinner här så måste alla börja energi. Kom igen nu igen! Kom igen nu gubbar! Kom igen nu killar! Kämpa nu! Bra Leo! Håll där! Grotti, kom bakom dig! Höger! Höger! Där! Där! Håll! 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 Kom igen! Där är Grotti! Där ja! Bra Leo! Kom igen! Jag ska ta det nu. Måste komma bakom.
Nej, ja. Bra David. Nära. Jättebra då. Bra. Det är bra jobbat. Kom igen. Ja, stå du och gå passa. Stå du och gå passa. Stå du på din. Bra, då ni har. Kommer du? Har du gjort det? Håll dig. Kör bort. Lägg bort. Lägg bort. Vad för det? Jättebra passet. Jag vill inte. Kalle! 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 Kal
Kom igen, boll. Kör ju åt, jättebra, jävla! Kom igen nu, Ev! Kom igen nu, Ev! Ja, hej, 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 kom upp! Hej! Jag ska vara hög! Ja, Hej, hoppa! Milo!
Först i fänket nu! Martin, ta lite lugn! Kan du lägga? Kan du lägga? Hej, lite lugn! Hej! Kan du lägga? Kom igen! Fan, hela vägen, hela vägen! Hej, Jesus! Nej, jag är inte inne! Fan! Kom igen nu, killa, håll i bollen lite! Kör, jag inte upp, jag inte du, fan! Hela lagen! Upp, upp, upp! Vänta, okej! Hej, vadå jag? Backa lite, man. Backa lite. Är det räcker 11? Nej, här. Det är bra, fan. Jag ska ju se på knall. Osman, skit i. Jag får köra, grabbar. Bort, bort, bort. Bort, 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 bort. Jag grabbar, helt grabbar! Grabbar, rätt vända, rätt vända! Nu snackar vi, kom igen! Grabbar, kom igen! Vänster! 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 Jag är säker, stå! Ta så! Jag är säker! Hej, kom upp, kom upp, kom upp! Hej, hej! Jag är nu! Så jag, David! Jättebra, David! Kom igen! Kom igen, grabbar! Stäng, stäng, stäng! Vänd, Dennis, vänd! Kör! Lugn! Lugn nu! Lugn! Soja, David! Hej! Hej! David! Soja, David! Tre igen! Eller Okej! Kom igen! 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 Kom
Vamos, vamos!
Vinnar, skall du bort!
Thank you.
det är inget längre. Va? Alltså, annars hade vi blivit straffade. De här träffade. Nej, de här träffade. Ja, det är frågan. Alltså, jo, men Enköping ändå, de har ändå inget att spela för. Alltså, det är bara inbördesmöte som träffar den spelar roll. Och det är... Alltså, det är straffar, men straffar inte. Ja, första och... Ja, just det. Det straffar, ifall man har tagit på en utan bara... Ja, så att straffarna spelar ingen roll. Det är ett egentligen, men oftast... Förra året så gick Enköping vidare också, trots att vi har den här. Va? Fem straffar, det bättre eller är det någon som missar först? Jag tror det, jag vet inte. Nej, jag tror det är bara det. Det är ingenting som väljer honom och gör det inte förstå. Vad var det där för något?
Vad fan är om man letar på samma mängd? Ja, då är det som inbördsmöte. Ja, det är så att alltså, nu är det ju 4 till, då är det straffarna som avgör. Det är en serie. Vad sa du? Som ja, vi ser om vi med 2. Då har ju vi samma bort som eller Peter. Där det står väl i... Åh! Yes! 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 Stuvar in så liksom. Är det inte kört? Kan du? Jag kan inte få en kondition.
Ja, det är det.
Ja, precis, i publiken. Vilka var på planen nu när de bodde? Det var både oss och Emil kvar. Det är tre. Nej, men de måste, de får inte byta när det är så. De måste nog byta byta i sin gång. Jag tror att det är en bra idé.
Var de tvungna att börja om? Det är 11 straffar. Det var bara så. Nej, jag har inte. Det var bara så. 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 Det var b